Ja, Den här boken har jag verkligen haft stor behållning av att läsa. Och den är också på många sätt en ögonöppnare, den sätter igång tankar. Och livet är ju alltid mycket mer spännande och mångfacetterat än vad man tror, eller vad media också förmedlar. Det är Sara Sisberg som har skrivit en bok om Beckomberga Mytomspunna kan man väl också säga, eh, mentalsjukhus som inte längre finns men som fanns under en tid i Sverige där man byggde stora institutioner. av det här slaget och Undertexten är Ode till min familj. Välkommen hit, Sara, eh, och Det är klart att man måste fråga dig eh, vad handlar det här om saker som har hänt dig i din, ditt liv också. Det som ja, finns för i att boken. Du tänker på undertiteln? Mm, min min familj, till min familj. Ja, men dels är det så här att är För mig kändes det viktigt när jag skulle skriva om den här enorma, ansiktslösa institutionen som, som vi har monstruösa liksom monströsa associationer till. En sorts skräckassociationer. Så var Det viktigt för mig, för mig, det där är en familjehistoria. Att mm. på något vis något sätta ihop ordet familj med den ansiktslösa institutionen. Mm. Jag, jag tänkte så här när jag skulle träffa dig. att de bilder jag hade innan jag började läsa boken, det är ju Gökboet det här fasansfulla, galna, och där mm. det sjuka blev det friska. Det var ju en ögonöppnare på sitt sätt, mm. men det var också en svart beskrivning. Och Sen har man ju hört andra historier genom åren om hur det var att eh, tas in där och leva där och mm. aldrig komma ut därifrån. Och, och, så. och Så börjar man läsa den här boken. Och då är det så att Jackie får man följa väldigt mycket, som är en liten flicka och som har sin pappa. Där. Mm. Jimmy Darling heter pappan. Mm. Och Han är där bland andra väldigt speciella människor. Och Du beskriver det som att samhället tog hand om väldigt känsliga människor som inte riktigt klarade av att leva i det här hårda mm. stadslivet, som ju blev bara större. och större. Mm. Jo, men Många som har läst den här boken deras första reaktion är ju liksom ofta, hur kan det vara så ljust? Hur kan det finnas så mycket kärlek i den här boken? Vår, vår tanke om Bäckomberga var att det var just bara hemskt. Och jag tror att de gamla mentalsjukhusen var just både och. Mm. De var ett sorts fängelse. För många människor var de ett fängelse. Men för väldigt många andra människor så var de ett slags hem också. Mm. En sorts hemvist. Och det märkliga är att Du, du leker, eller vad man ska kalla det, experimenterar med begreppet frihet. Mm. Det blev nästan mer frihet där inne i den där parken, mm. och inne där trots att de inte kunde komma och gå som de ville. Mm. För att Det var ännu mer ofrihet där utanför. Det finns en karaktär i den här boken som heter Olof, som är den sista patienten. som sitter i mitten av 90-talet när de stora mentalsjukhusen stängde. Då bland annat så sitter han och väntar på att få blutskriven, och han har varit på Bäckomberga hela sitt liv och han uppfattar det som sitt hem. Och när han vandrar ut ensam då som den sista patienten ut från de här enorma majestätiska byggnaderna så går ju han ut i friheten men han går också ut i den totala ensamheten. Mm. Och det vet vi väl inte riktigt, vi har ju inte svaret på vad som är frihet och vad som är ensamhet, mm. hur vi ska ta hand om varandra och den där sortens skörhet som finns i människan. Som den det, boken det man nästan har glömt bort det är ju att psykiatrireformen som kom... –Beckenberga stängdes... –I mitten av 90-talet. Ja, då menade, trodde man att genom nya läkemedel och psykofarmak skulle många av de här människorna klara sig mm. ute i livet. och Det har man ju sett att så enkelt var det ju inte. Mm. Många går ju under och klarar sig inte. Helt enkelt. Mm. Men, men den värld du beskriver där eh, är ju spännande. För Den är också skildrad genom den här flickan som, väl, som hela tiden går dit för att försöka få kontakt med sin pappa. Mm. Och Det är ingen enkel pappa, för han är inne i sin ångest, eller mm. sina olika, sin värld. Helt enkelt. Och hon mm. bara försöker. Och försöker och man, bara känner, man vill nästan gå in i boken och hålla om den här Jackie. Mm. Hon ger aldrig upp. Nej, hon ger aldrig upp. men det gör man väl inte. Men hon... Hon, hon säger någonstans att hon besöker det här mentalsjukhuset om och om igen mm. Hon liksom, spenderar allt mer tid där. Och när hennes pappa säger upp i kantskapen med henne till slut- han vill inte längre att hon ska besöka honom- då fortsätter hon att komma dit och träffa andra patienter mm. och läkare. Hon Pål säger bland annat. Pål bland annat. Mm. Hon säger någonstans i boken att jag är den enda som är fri att gå härifrån- och det enda jag vill är att stanna kvar. Mm. Men hennes pappa är väl mer tillgänglig på sjukhuset kanske för henne- än vad han någonsin har varit- mm. För hon vet vad han finns åtminstone. Hon hittar ju honom där mm. för det mesta. Mm. Och det men är och reda. Säger, men han säger ju också sådana här eh, grymma saker som L, där hon frågar om han, vad han betyder för henne. Mm. Och han säger, nej jag, jag, han kan inte älska henne, mm. låter det som. Nej. Det, nej, det är många som, som har du... reagerat ja. på det hon, hon frågar mot slutet av boken, älskade du mig någonsin? Mm. Och så säger han, jag vet inte om jag gjorde det. Mm. Och jag tror att hans svar... Det svaret på den frågan handlar om jag kanske inte var någon förälder på det sättet som vi mm. borde ha varit en förälder. Det är det han svar handlar om. Och på ett vis det, det finns en grymhet i i det tillståndet som han är i, men det finns också en uppriktighet. Mm. Det finns inga lögner och då undrar man lite grann är det bättre för ett barn att leva med en sån sanning? För hon hittar ju också på sin egen värld Ja, jag vet inte, just Jackie. Jag kan känna mig väldigt besläktad med Jackie. Jackie på ett vis. Jag har också besökt det här sjukhuset i min barndom. Din pappa var inne där under en period. En period ja. Men till skillnad från Jack så tyckte jag inte alls om att vara där. Jag hade inte alls den där liksom, driften. att, att be mig dit, utan mm. Tvärtom så ville jag undvika det. Men, och det är fantastiskt att i romanens form få återvända till en plats mm. och göra det man inte gjorde. Och... Vad, var det, vad, vad tyckte du att du inte gjorde? Att du kunde se allt här som det du gör i romanen? Men i romanen får jag ju möjlighet att som vuxen undersöka vad, vad är sjukdom, mm. vad är ensamhet, hur ska vi ta hand om varandra, vad är kärlek. Hur... En fråga som löper i den här romanen är ju den frågan om man ska rädda någon, om man har plikt att försöka rädda någon annan människa. Och det gäller ju förstås om Jackie ska försöka rädda Jimmy Darling, men också om vi ska rädda alla människor omkring oss mm. som är sköra, människor som sitter på gatan och sträcker ut sina händer. och... Mm. och rent faktiskt ber om hjälp. Har vi en plikt att Men Det rädda blir dem? nästan hennes barndom att försöka rädda sin pappa. Mm. Och hon får en känsla av att av Det är det som blir hennes liv när hon är i de, under de åren. Mm. Och Sen har hon en mamma som också... på ett sätt är hon väldigt självupptagen. Lone. Hon, hon mm. vill göra sina grejer och resa ut i världen och mm. fotografera. och allt möjligt. Men samtidigt så är hon också den som kanske var tvungen för... –och sätta en gräns mot Jimmy Darling. Mm. Att han, skulle kunna... han var ju som ett slukhål annars. Mm. Och det är så svårt. Det, är som... det här är egentligen ett familjedrama mm. en familjehistoria som utspelar sig på ett äh, mentalsjukhus. Livet är ju så att livet bara händer. Mm. Det är... Man reser iväg från sina barn, man, man är olycklig. Alltså, livet är också en historia om det som händer. Det finns mm. egentligen inga svar på... Vi, har, vi har ju alla on, Precis som mentalsjukhusen var onda och goda, så är vi också onda och goda. Vi bär alla på. Men det som jag tänker på som finns för mig som en röd tråd det är det här också. om man växer upp som en liten flicka eller ett barn till en förälder som blir psykiskt sjuk så kan man säkert gå med den här den tanken som, som Jackie gör. Kommer jag också bli det? Mm. Uh, och uh, den där tanken gör ju att hon, hon håller på att utforska det hela tiden. Mm. Och Det är en stark känsla att växa upp med. Mm. Jo, men det är väl kanske hennes, liksom, hela att vara nära sin pappa på det här stora sjukhuset handlar väl om den frågan. Måste mitt liv bli ditt? Mm. Är jag du? Alltså, att leva nära en, en skörare människa, eller att överhuvudtaget leva nära en älskad människa gör att gränserna mellan jag och jag upphör. att Man till slut frågar sig är ditt liv mitt? kommer att bli på samma sätt. Men Jack i den här romanen. i hon är beredd att följa sin pappa väldigt långt. Hon är beredd att... Det finns ju också en nutidshistoria när Jackie är vuxen mm. när, när fadern... och får barn själv. Och för barn själv. Och fadern är nu, vill fortfarande dö. Hans, liksom, längtan efter att dö har jag aldrig riktigt gått över. aldrig Nu ska han simma ut i Atlanten och ge sig av. Mm. för att Hans liv är liksom över. Och hon, har, hon, hon lever i Stockholm och har en liten son. Och de för långa samtal om, om, hur långt, egentligen om hur långt hon kan gå för att rädda honom. Men gränsen för henne går ju vid, det egna, vid den egna sonen. Man kan inte kasta sig ner i graven tillsammans med den som man vill rädda om man har ett barn som står och väntar vid gravens kant. Då, mm. då får man välja livet, då får man välja barnet. Mm. Men det gjorde inte pappa. Nej, för att Jackie utövar inte riktigt den dragningskraften på sin far som hennes egen son utövar på henne. Mm. Hennes son är ju som en tyngdlag, alltså som, en, som gravitationen mm. som håller henne fast vid jorden. Hon... Och där bryter ju hon ett mönster i den här mm. familjen mm. Som, som man blir väldigt klar för när man läser boken. Mm. Att det inte som, inte som en evig förbannelse utan det ligger hos varje människa också att kunna bryta. Mm. Mm. Och hon säger ju något tillfälle... Att hon var glad att det blev en son. Det mm. blev inte en jag. Mm. Nej, men eftersom hon bär på den här frågan om hon, om hon är sin far. Om hon måste leva hans liv. Om hennes liv måste bära på samma sorts mörker som, som hans liv har, mm. har inneburit. Han, han säger ju också. Han välsigner ju också henne på något vis från det här mörket genom att säga: Du blir inte jag. Jag vet det. Du blir någonting annat. Mm. Men eh, ja. Vad hände med dig när du, när du hade... För du har ju varit som barn, som du beskrev, och tyckte det var obehagligt att gå in. Och de flesta har ju den känslan, det här är obehagligt. Mm. Det här är ett sånt där ställe man absolut helst inte vill vara på. Men har man sin förälder där så måste man gå dit. Mm. Och vad hände med dig när du har skrivit den här romanen där du vänder och vrider på begreppen hela tiden? Men jag har ju under de här åren som jag har skrivit så har jag börjat besöka Bäckenberga igen och gjort långa promenader där tillsammans med olika människor. Ja, liksom med arkitekter och poeter och konstnärer. Jag promenerade där med Johan Kullberg. Alltså, jag har jag promenerat där med min pappa, med Storkänds min egen familj, ja, Med min egen familj, med din pappa har och med du gått mina där. barn. Ja, med mm. min pappa har jag gått där. Så jag har ju liksom återerövrat den där platsen, inte bara i litterär form. Utan i verkligheten också. Och jag har också nu, precis just nu, så, så byggs ju de här bostäderna som sjukhuset har stått tomt i tio år. Så jag har liksom följt första gången jag var där, var det enormt ödsligt. Och nu, nu är det liv i platsen igen. Mm. Jag tycker också Det är spännande när du beskriver... jag tror att Du får rätta mig om jag har fel. Det var 800 patienter och 16, nej, förlåt, mm. 600 patienter och 800 i personalen. Mm. Då tidigt i sjukhusets ja, historia. Alltså en enorm mm. satsning. Mm. Mm. Vad, vad säger det om samhället? Vad, vad tänker du när du när har skrivit? Jag tänker, vi jag aktar mig lite för att liksom dra några slutsatser. Jag tänker att det, det den här romanen kan göra är att visa upp vissa saker. Till exempel det, det fanns en liten stad i staden där, där enorma ekonomiska resurser lades på att, att vårda och att vara ett sorts hem från svaga. Ekonomiska resurser som inte längre finns. Jag tror att det är ungefär en tiondel av de platserna som finns kvar som, som fanns inom psykiatrin i mitten av 90-talet när de stora institutionerna stängde. Och samtidigt så... –så var det ju förstås ett, ett, ett sätt att for, forsla människor ut ur gemenskapen. Mm. De gamla mentalsjukhusen låg utanför staden. Mm. Oftast, sen kröp ju staden närmare. Nu ligger ju mitt mm. inne i staden– –men När det byggdes då i slutet på 20-talet så, så låg det väldigt ödsligt. Mm. Så, så jag tror att det, det bär på båda de där sakerna. Mm. Det var en förvisning. Och så finns det, intressant, det finns ju otroligt dråpliga bilder som det ofta blir mm. i en rätt knäpp värld där människor också är fria i sina uttryck, på, på, mm. kanske på grund av sjukdomen. Mm. Men det är inte bara de som är uppvisade utan det är en överläkare också. Mm. Som, där tar Jimmy Darling... I bilen och en del, del andra också med drinkar och de byter om så fort de kommer utanför grindarna mm. och på fest. Mm. Och där är det mycket alkohol och droger och sen tillbaka igen och så, allt mm. som vanligt. Ja, precis. Han, patienterna åker ut till hans stora lägenhet, utvalda patienter förstås då, till hans stora lägenhet vid Liljans plan Och sen lämnas de tillbaka på morgonen. Mm. Jo men nu den här läkaren min relation till, till till honom har på något vis ändrats väl eller den har liksom ändrats under tiden jag har skrivit mm. för att ibland från början känner jag mig väldigt in, liksom indignerad, mm. inför min mm. egen som läser också. Ja, den här gränslösheten att ta ut dessa sköra patienter. Ja. Men sen så har jag känt liksom, mot slutet när jag skrev att, att det fanns också något mänskligt i hans mm. sätt att möta patienten att inte liksom låsa in patienten i en, i en diagnos och fjärma sig utan att det, i alla fall mötena mellan den här överläkaren och Jimmy Darling bär på en sorts jämlikhet i sig. Liksom. Har du sorts... mött såna sådana som personal? Kommer du ihåg att ha möte? mött jag, jag tror att jag vet att det fanns den sortens personal. Mm. Som... Det blev som, en, som ett eget samhälle på något sätt där inne. Mm. Där han också kanske hade mer gemensamt med dem ibland än de som var utanför. Mm. Jag tror, det. Jag tror också att Vi, att vi gärna vill gärna föreställa oss att det sjuka och det friska är så åtskilt. Och då representerar förstås en, en, en överläkare på Beck och, Berga, friskheten mm. och en patient som Jimmy sjukdomen. Mm. Men det kanske också ligger mycket, mycket närmare varandra än vad vi föreställer oss. Och Edvard, som man heter, den här överläkaren sätt att det är att den söka patienterna... Skillnaden kanske inte är så stor. Mm. Det, är, det är en fantastisk bok som jag verkligen uppmanar alla att läsa. Jätteroligt att du kom hit och pratade om den här boken om Bäckomberg. Jag ska åka ut och titta hur det ser ut när jag vandrar där. i Bland träden som du beskriver så väl. Mm. Tack för att du kom. Tack.